Luleå är ju som en stad vid vattnet. Man behöver inte ta så långt för att komma till vatten. Inte heller så jättelångt för att komma till mer ostörd natur och vildmark. Den frihet som man känner i vattnet av att man är viktlös, det är en otroligt skön känsla. Och att simma i öppet vatten utomhus, det är ju som en meditationsform faktiskt. Vi har ju en jättebra masugn i Luleå, men det är inte det som SSAB ser framför sig som en framtid. Framtiden, det är ju det fossilfria stålet. Jag heter Karin Bark, är miljöingenjör och är projektledare för tillståndsprövningen av den anläggning som vi kommer att vilja bygga här framöver. Det här är det största miljöprojektet som jag kommer vara med i och jobba med. När man kan gå från en industri som har haft och har stor miljöpåverkan till att få vara med och möjliggöra det här nya som SSAB vill göra. Det är jättestort och jätteroligt och utmanande. Det är ju ett väldigt stort fokus på koldioxid. Men den här omställningen skulle också kunna göra att vi minskar våra utsläpp till vatten, till exempel av de ämnen som då bildas i masugnen och i koksverket och så vidare. Det är en förändring som vi skulle se här lokalt. Vi har kunnandet att göra riktigt bra produkter även i framtiden. Fossilfria produkter.